En lokalanställd på svenska ambassaden i Irans huvudstad Teheran har lämnat ut sekretessbelagda uppgifter om ett asylsökande par i Sverige. Nu säger utrikesdepartementet att man kommer skärpa sina rutiner. Paret kom till Sverige på ett studentvisa men har sedan ett år ansökt om asyl. När kvinnan blev gravid ringde hennes mamma svenska ambassaden i Teheran för att höra hur hon kunde hälsa på sin dotter i Sverige. Hon talade då med en lokalanställd handläggare som upplyste henne om att paret hade sökt asyl. She said she's asking why you seek asylum there. I was confused. I didn't know what she means. No one knows. We told the handläggare in Migrationsverket, our lawyer. Everybody knows. It's in our protocol in Migrationsverket that no one knows that we are going to seek asylum here. Som det är idag kan lokalanställda vid ambassader se om någon sökt asyl, men de får inte förmedla det vidare. Parets advokat Dan Eliasson tycker att den här händelsen tyder på stora brister i systemet. Det främsta skälet till att det är allvarligt är ju att det är ett väletablerat faktum i Migrationsverkets landinformation att Iran bedriver flyktingspionage. På utrikesdepartementet har man inlett en utredning om ärendet. Det här ska egentligen inte få hända, säger man. Med tanke på det som inträffat så ser vi ett behov av att dels ska man påtala för den personen hur ser regelverket ut, vad är det som gäller, det omfattas av sekretess. Och sen är det naturligtvis så att vi tillsammans med Migrationsverket ser över hur kan vi ytterligare stärka våra utbildningar för att det inte ska kunna inträffa.